och välkomna till, alltså det är ändå helt otroligt, alltså sista bullet journal videon för det här året. Eller åtminstone så här månads spread, vi är på sista månaden. Men sen kommer det ju även komma videos när vi liksom kollar igenom hur min utveckling har sett ut liksom under det här året. För det är liksom första året jag håller på med bullet journaling och ja, mycket har hänt. Det har varit en lärorik process liksom, för att jag hade inte gjort det innan, visste inte hur det gick till liksom sådär. Men ja, nu är det sista månaden vi ska göra och jag har ju till och med röda naglar dagen till ära. Det står till och med love på ena handen. How cute! Så för den här månaden så har jag gjort ett tema som jag har velat göra väldigt länge och det var så kul för att jag filmade själva ritdelen för några dagar sedan. Idag så såg jag att Amanda Reichley, en bullet journal youtuber, hon har gjort typ liknande liksom tema och det var lite kul. Om ni undrar, jag har inte härmat henne eller så, jag tror inte, jag har inte sett hennes video än, men jag tror inte att det är så likt ändå, så det är nog it's fine. Men jag ville göra helt enkelt ett jultema och jag ville ha lite revansch för att jag tror att det var, jo det var i december förra året som jag började med bullet journaling. Alltså den månaden, alltså den var fruktansvärd. Den såg fruktansvärd ut. Så att jag har för mig att jag inte ens fortsatt utan jag började på nytt liksom i januari. För att jag var så missnöjd över december. Så att nu kände jag verkligen att jag behövde en liten rematch på det här med jultema. För att alltså det, ni kommer få se när jag går igenom hela mina bullet journals från det här året att det var så fult. Det var så fult. Men i alla fall, själva temat som jag tänkte för den här månaden är lite så här industrial, lite typ så här, ja men ni vet, brunt papper som man river och stämplar och lite sånt där vibe, om ni förstår vad jag menar. Och sen liksom blandat med det, köra lite så här grönt och rött och pepparkakor för att få in liksom jul på det. Så vi ska helt enkelt ta och gå igenom de här sidorna idag, så jag tycker att vi tar och sätter igång. Så vi börjar med uppslaget för den här månaden. Jag har skrivit ut december i mitten på högra sidan. Och sen så har jag ritat ut pepparkaksformar. Vi har pepparkaksgubbar, stjärnor, hus, polkastänger eller vad det heter och granar. Och de fyller jag i med rött och grönt och brunt såklart för att det är en pepparkaka. Och sen så använder jag en vit marker och målar konturerna på alla pepparkakorna för att det ska typ vara kristyr. Och jag tyckte att det blev väldigt nice. Och sen så körde jag grönt i bakgrunden på decembertexten. Och körde lite kalligrafi där helt enkelt. Lite vitt också för konturerna var där på. Det blev väldigt bra tyckte jag. På vänster sidan så skrev jag ett quote som lyder gingerbread kisses and Christmas wishes. Ett litet rim sådär. Och sen så ritade jag ut några pepparkakor där under och sen så toppade jag detta med en grön ram då helt enkelt. För jag ville ändå att det skulle vara ja, en simpel quote-sida men för att det ska hänga ihop med den högra sidan så körde jag den gröna ramen. Och det tyckte jag ändå gjorde en hel del. Förra månaden så körde jag bara vänstra sidan som en monthly overview så att den blev väldigt liten. Nu kör jag att jag breder ut det lite på båda uppslagen. Kör lite olika vad jag känner för den månaden liksom. Men jag vet att i december har jag ändå en hel del jag ska göra. Så att då är det väldigt skönt att ha det
lite större helt enkelt. Så jag skrev ut december där uppe på vänster uppslaget. Och sen själva de här blocken, eller vad ska jag säga, rutorna för varje dag, de är 6x6 prickar. Och runt själva dagarna så gjorde jag som en polkastång ram. Och det tyckte jag blev väldigt kul. Så målade jag en pepparkaksgubbe där nere på högra sidan. Och även en julgran och lite stjärnor och så runt. Och sen så och de här stämplarna, de köpte jag på Etsy för mig. Men det jag stämplade ut, it's beginning to look a lot like Christmas. Såklart, det är det typical quotet för jul. Jag är väldigt nöjd över hur det här uppslaget blev. Och undrar ni över pennor och sånt så ligger det listat i beskrivningen. Och något jag gjorde denna månaden var att jag inte använde en linjal. För att jag ville få den här handgjorda känslan och att det inte är för liksom, alltså propert och liksom perfekt. För jag tänkte liksom det här, skriva brev och så här, då har man inte en linjal. Sida så har vi mood tracker och gratitude log. Så för mood trackern så gjorde jag en sån här kringelkrokig julgran och så ritade jag ut ofärglagda julkulor som jag sen varje dag då målar i vilken färg som är mitt mood. Och då gjorde jag ju så att där nere så ritade jag ut 4 paket med 4 olika färger och alltså 4 olika mood. Så det här kommer bli väldigt kul. Och jag ville ju få in det här temat med lite så här brev, papper och sådär. Så tog jag en sida från en bok. Det är faktiskt något som jag köpte på Etsy också. Sådär blad som har text på liksom från böcker. Och så rev jag ut det och limmade upp där i hörnet. Och så skrev jag också mood enskilt på ett papper och klistrade in det också. Och sen så en röd ram runt för att det ska hända lite mer liksom. Och även så klistrade jag in då den här Merry Christmas. Jag vet inte vad jag ska säga att det är, en liten lapp. Det var förra året så köpte jag en sån här lott som det heter på Etsy. Där man fick med massa sådana saker som man kan klippa och klistra in då helt enkelt. Så de kommer ju till användning nu denna månaden. På gratitude-lagen så gjorde jag på samma sätt som monthly overviewn. Att jag gjorde en sån här polka-stångsram. Lite kul så för att det ska hända någonting helt enkelt. Och för titeln så tog jag ett sånt bokpapper och rev ut det till en bra form. Och sen så stämplade jag gratitude på där. För nästa uppslag så har vi mina ekonomisidor och här vill inte jag spexa allt för mycket för jag vill ändå att det ska vara rätt simpelt så att jag ser vad som är vad och så. Men som vanligt så har jag liksom först skrivit ut inkomst, utgifter och sparat. Under det så har jag allting som jag betalar för under månaden. El och olika streamingtjänster som jag betalar för. Så här, ja, jag listar ut dem helt enkelt så att jag vet vad det är som jag betala för varje månad. Sen så under det så har jag min no spend plan där jag varje dag kan fylla i när jag inte har köpt något onödigt. Jag räknar inte med typ mat och sånt för att det är ju nödvändigt. Men liksom annat onödigt, ni förstår, som jag egentligen inte behöver. Och på högra uppslaget så skriver jag ut allting som köps in under månaden. Det kan vara bensin, mat eller om jag köper någonting. Det kan, ja, whatever liksom. Så skriver jag ut så att jag har koll på vad jag köper. Och här gjorde jag på samma sätt att jag tog från de här boksidorna och stämplade titlarna. För monthly bills, no spend och expenses. Så det blev väldigt coolt. Och på nästa uppslag så gjorde jag en till sån sida där jag kan skriva ut vad som köps in. För det är så skit för man tänker ju inte på det men det handlas ju in en del. Bara liksom, även om man inte köper onödiga saker nu förstår. Så jag är ju på ICA så stup i kvartarna. Så alltid är det någonting som ska köpas in och man ska ha bensin och så att då trackar jag det här helt enkelt. Och på högra sidan på det här uppslaget så är det för videoidéer för den här månaden. Och här använder jag också lite såna här klipp och klistra grejer som jag köpte då på Etsy från den här jullotten som jag köpte då. Och då tog jag en sån här postcard brun lapp, den var lite fin. Och så klistrade jag in ett frimärke och en snöflinga och sen så på det då titeln, videoidéer. Och sen då weekly spreaden. Här tog jag faktiskt och gjorde samma som förra månaden. För jag tyckte verkligen om den weekly spreaden som jag gjorde och vill köra på det nu denna månaden också för att jag kommer ha en hel del saker att dokumentera och
ha koll på. Så då behöver jag plats att skriva. Och då gjorde jag då en ram på båda sidorna som är 6 prickar lång. Och där ritade jag då ut massa pepparkakor och stjärnor och så. Så som jag gjorde på det första uppslaget med framsidan. Så då får jag liksom återigen liksom att man tie everything together, att sidorna hänger ihop och så. Och så tog jag en röd penna, den dock började ta slut så jag måste köpa en ny. Och så delade jag upp sidorna för alla 7 dagarna för den veckan. Och jag tog även med den 31 här på det här uppslaget, för den var ju på måndagen. Och sen så skrev jag ut december med grönt. Inte helt nöjd med det. Jag kanske går in i efterhand och tar de här boksidorna och stämplar ett december. Jag var väldigt trött när jag kom till den här sidan, så att då blev min kalligrafi rätt kass, rent ut sagt. Men så är livet det med. På den senaste typ åren har jag inte riktigt känt en så här hype över jul. Så som man gjorde när man var liten. Men i år, då är jag faktiskt väldigt taggad. Eller jag är väldigt taggad snarare på att mysa. Och äta god mat och snacks och sådär. Och jag vill jättegärna kolla på julfilmer. För att jag har varit lite dålig på att kolla på julfilmer under min uppväxt. Så att jag vill gärna kolla på de här riktiga klassikerna. Så har ni någon favoritjulfilm så får ni verkligen supergärna ta och kommentera det. För att jag måste catch up på alla de här julfilmerna och bara mysa hemma med lite varm choklad. Och kolla på dem. Så ta jättegärna och kommentera det. Men ja, jag är väldigt nöjd över hur det här blev med decembersidorna. Och det ska bli skönt att påbörja en ny månad. Och det är ju sista månaden. Alltså jag tycker ärligt talat att det här året har gått fort ändå. Eller nej, alltså det var några månader innan sommaren som jag tyckte det var lite slött där. Det gick väldigt långsamt. Men sen efter det har det verkligen flyttat på, så det är nice. Men ta jättegärna och tryck tummen upp om ni tycker om mina bullet journal-videos. För jag vill jättegärna göra fler. Glöm inte att prenumerera om ni inte gör det. Och klicka i klockan, för annars får ni ingen notiser när jag lägger upp en ny video. Så ja, tusen tack för att ni kollade på den här videon. Ni får helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!